Idag ska vi prata om datadrivna kundupplevelser. Och det kommer jag och Ola göra tillsammans därför att data är kanske grunden för fler och fler tjänster som vi ser och använder idag. Och har börjat bli en central del och en central ingrediens i dem. Så därför gör vi det här tillsammans. Och 2007, år 0 där, är väl lite perspektivet på vad den mobila delen har bidragit med och påverkat i tjänsteutveckling och data. Jag svamlar bara så vi kör. Då är det så här. Till exempel när vi jobbar med McDonald's, då kan jag och Ola sitta och ta fram kommunikation, information eller ett erbjudande som baseras på vem som ska ta emot det, när, var, också under vilka förutsättningar och omständigheter som råder när kommunikationen når fram. Det är ett väldigt enkelt exempel på en datadriven kundupplevelse. Ett annat exempel på en datadriven tjänst eller kundupplevelse är Google. Som har massor med tjänster, men den kanske mest kända är såklart deras sökmotor som är datadriven för olika sätt. Dels hur de presenterar sökresultaten, men också så här att de kan fylla i meningarna innan du har skrivit klart den. Och hur de gör det är liksom baserat på dels vem du är, din egen sökhistorik, men dels hur andra har sökt och var du befinner dig och vad klockan är. Och så, här. Så när vi gjorde det här här en vecka bara så försökte vi skriva hur mycket, och då blev första förslaget hur mycket skatt eftersom det var deklarationstider, och sen föreslog den också hur mycket får jag låna eftersom det pratas väldigt mycket om bolån och så här. Sen har någon annan tjänst som heter Google Translate som är översatt från ett språk till ett annat, som är helt datadriven egentligen och faktiskt byggd av människor som inte kan de två språken som den översätter emellan, utan den bygger bara på textkällor som finns då på flera olika språk, så de utgick från FNs dokument som alltid finns på sex olika språk och bygger det helt på statistik så här, och räknar på ordföljder och hur det hänger ihop. Så i en väldigt förenklad form då. Vi pratar om att vi har data. Data ger underlag för att skapa en varumärkeshändelse. Den varumärkeshändelsen genererar en kundupplevelse och kundupplevelsen genererar mer data och så blir det som en liten härligt kretslopp där. Och om vi ser lite grann på hur det har förändrats över tiden. Man har pratat ganska länge om så här, att det är viktigt att ha liksom en 360-graders bild av kunden och förstå allt vad kunden gör och hela dess interaktion med företaget. Och ganska länge så har det egentligen sett ut på det här viset att för att få tillgång till den här datan som företag så måste man skapa en kundklubb och man måste då ge kunden någonting för att liksom i utbyte då få tillbaka information som man kan utnyttja sig av i marknadsföringssyfte och andra syften. Så den typen av data man hade då var egentligen transaktioner, alltså kundens köphistorik. Man hade en viss information om kunden själv då, som de egentligen fyller i något slags formulär i registreringstillfället. Och man hade också produktinformation och butiksinformation, alltså egen data, historisk data. Så här. Sen i och med 2007 då, eller från 2007 framåt med mobilen och internet och webb och sociala medier och så här, så har det här förändrats ganska mycket och nu vet vi väldigt mycket mer om kunderna. Vi kan nu titta på beteende både före, under och efter ett köp. Vi kan få en massa information om kunden från till exempel sociala medier som vi inte behöver be om, som demografi och annat. Vi vet tid och plats och vi kan säga en massa om kontexten som kunden är i och med att det finns en massa öppna API som man kan få fram data från. Och vi kan även säga ganska mycket om deras intresse och deras nätverk med hjälp av sociala medier. Så det här som är 360-graders bilden av kunden betyder egentligen något helt annat idag än vad det gjorde innan. Och vi vet väldigt mycket mer, vilket såklart ger väldigt mycket större möjligheter. Så vi har egentligen gått då från att ha så här, egen köpt och historisk data till att gå till någonting som är individuellt, det är kontextuellt och det är kombinerat från en massa olika datakällor och egentligen information man kan samla någon i princip oändlig då. Så om man tänker på vad det här betyder då, alltså det som data och analys har utnyttjats för så här och fortfarande gör i väldigt stor utsträckning är liksom att i slutändan resulterar det i att vi erbjuder en kund en produkt som kanske är någonting relaterat till att som man har handlat innan. Men slutprodukten blir ofta väldigt någonting som handlar om vara pris. Men i och med att vi har så mycket mer data nu och samtidigt har vi andra kanaler som är mer interaktiva så vi kan utnyttja oss av, så kan vi istället styra mycket större del av hela upplevelsen. Så vi kan liksom skapa tjänster som anpassar sig och lär sig och anpassar sig efter vem du är. Så vi styr en mycket större del av hela upplevelsen än om vi gjorde innan med hjälp av data och analys. Då. Ja, så då kanske vår första slutsats blir att det som tidigare var en upplevelse som levererades, det är att
Vi kan faktiskt säga att tjänsten har blivit upplevelsen i många fall. Tjänsten blir det där gränssnittet mellan varumärket och konsumenten. Och det ställer enormt höga krav på hur vi utvecklar de här tjänsterna. Vi har konsumenter idag som förväntar sig att tjänsten ska förutse, förutspå, redan veta om vad jag gjorde innan, vart jag är på väg och ha en lärande funktion och kapacitet. Och om vi inte uppmärksammar det så kanske också konsekvenserna kan bli väsentligt mycket mer dramatiska. För att om vi historiskt blev av med en e-postadress bland 10 000, ja, det var väl olyckligt. Men en uninstall av en tjänst i en mobilapplikation kan vara hela relationen till den kunden på längre sikt. Det ställer också såklart krav på varumärken och deras sida. Så vi måste bygga för att lära. Det betyder att vi måste bygga för att samla in data. Vi behöver också bygga och designa upplevelser som bygger på att vi använder den datan. Betyder det då att vi ska liksom mäta allt? Det brukar ofta vara så här, bara vi mäter då ordnar det sig. Bara vi säger något så ordnar det sig också. Och det, då blir det lite mer komplicerat och utifrån Olas perspektiv och data. Mm. Det är lite så att data i sig ger ju egentligen ingenting, utan det är egentligen vad man gör med datan som leder till någonting. Så vi har försökt illustrera det här, och på x-axeln här så har vi någon slags förädlingsgrad, alltså hur pass avancerad man är när det gäller att utnyttja sin data och hur man analyserar den. Och på x-axeln har vi vad det kan ge tillbaka då i form av någon slags potentiell konkurrensfördel. Så jag har delat upp det här diagrammet i två olika delar, där den vänstra delen är mer så här deskriptiv analys, där vi kan svara på frågor som vad var det som hände och hur många, hur ofta köpte en specifik sak. Och om man har någon slags interaktiv rapport så kanske man kan borra sig ner i och faktiskt isolera något problem eller se en möjlighet. Men om vi ska ha data och analys till att faktiskt skapa någon slags tjänst som är lärande och anpassningsbar, så måste vi gå in på lite mer prediktiv analys. Och med den prediktiva analysen kan vi svara på saker som hur skulle just den här individen reagera på en viss typ av kommunikation, eller vad händer om den här trenden som vi ser faktiskt fortsätter. Och har vi tillgång till allt det här så kan vi i bästa fall nå så långt så att vi faktiskt kan optimera hela flöden och hela kommunikationsmekanismen. Så utifrån de förutsättningar vi har och budgetrestriktioner och allting, vad är det absolut bästa upplägget vi kan göra? Så de har liksom olika användningsområden, de här två grejerna. Och den deskriptiva analysen kanske används främst så här i design- och idéfasen av en tjänst eller en applikation, där vi kan säga att vilket problem eller vilket syfte bör den här tjänsten ha för en specifik kundgrupp. Så, ja. Och det, ja, det är nu det blir spännande. Om vi lär oss data, om vi förstår hur vi ska utnyttja det, det är då vi på allvar faktiskt kan kompensera för ett analogt bortfall. Eller och utnyttja digitala möjligheter. Och med det analoga bortfallet, då pratar vi om de här två herrarnas förmåga att i sin butik och deras begåvning och deras talang i att känna igen den här gamla damen som har handlat hos dem i 10 år och som har en hund, och idag är det kallt och hunden ser ut att bli blöt och barnbarnen tycker om choklad. Och det mötet, det som vi kan processa i mötet med en kund, det kan vi kompensera för på något sätt. Ju mer vi lär oss och ju mer vi förstår. Och ju mer vi lär oss och ju mer vi förstår, desto mer kan vi också utnyttja de där digitala möjligheterna som också trots allt är en begränsning i de här två herrarnas briljanta huvuden. De kan inte möblera om butiken utifrån en allergisk, om man är överkänslig mot lakrits. De kan inte ha öppet för 10 000 personer söndag klockan 23:15. Så med den kombinationen, de har också en trots sin begåvning en begränsad analytisk förmåga. Så med de förutsättningarna så ska vi dra två case. Två snabba case som illustrerar hur man faktiskt kan göra någonting bättre med hjälp av dataanalys. Så det första är ett företag som heter Stitch Fix, som är en amerikansk e-handel som egentligen, deras affärsidé är att de levererar kompletta outfits hem till dig, så du behöver egentligen inte handla själv då. Stitch Fix, eller de som har gjort hela smartnetsen bakom, är någon som heter Eric Carlson, och det är han som ligger bakom Netflix rekommendationsalgoritmer från början egentligen. Så jag tänkte visa lite hur deras process funkar. Om du tar nästa slide. Där, sorry.
Precis. Så som det funkar är att man, när du blir kund så fyller du i ett formulär om dig själv, svarar på en massa frågor. Självklart vilken storlek du har så här, men även får även se en massa olika stilar och säga vad du tycker om dem. Du kan koppla upp ett sociala medier så att de så sätt kan lära sig mer om dig och ditt nätverk och folk som ser ut som dig. De applicerar sin analys och algoritmer på det här och slutar med att de skickar hem en låda med kläder till dig. Sen får du välja vilken du ska behålla. Du kan skicka tillbaka dem du vill kostnadsfritt och du kan även recensera alla de här produkterna, vilket gör att de lär sig ännu mer om dig, så att nästa gång de skickar ut en låda med kläder så blir det en ännu bättre match. Och Stitch Fix är så här, ett extremt datadrivet företag som även använder det till en massa andra saker då, så de har datan också till att optimera sina logistikflöden och lagersaldon och allt det där. Så ett intressant exempel på någon som verkligen utnyttjar datan. Några andra som gör det här är lite så spännande i Helly Hansen. De har identifierat att väder har en klar relation till deras produkter. Och jag laddar ner deras app och vi har ett väderapperi som är kopplat till var jag är någonstans. Och jag får veta att... vad fan händer nu? Kan jag backa? Nej, det behöver inte jag. Så jag får veta att det blir regnigt idag. Men jag kan också matcha ihop den med min kalender och jag kan beskriva min familj. Så nu får jag små smarta rekommendationer om vad för slags plagg som jag behöver förbereda inför imorgon. När mina döttrar ska på utflykt med dagis. Jag har även kunnat berätta för Helly Hansen att jag tycker jättemycket om segling. Så nu får jag små tips om att det kanske är läge och att göra lite plats i kalendern. För där jag kommer ifrån blåser det inte varje dag. Så när jag får 5 sekundmeter så är jag överlycklig. Dessutom så håller de ordning på min köphistorik eftersom de har kopplat sin e-handel till det här. Så de vet var jag bor, de vet vad jag gör, de känner min familj. Riktigt obehagligt, men det blir ändå ganska bra för att jag får nya ställ och jag får barnrea. Och det är en rätt så trevlig upplevelse. Nu ska ni inte ladda ner den här appen för den finns inte. Vi hittade på den för att vi tyckte att det kunde vara ett bra exempel för att belysa vad en datadriven kundupplevelse faktiskt skulle kunna vara. Och om ni laddar ner den så kommer ni få... Ja, då kommer ni få en alarmklocka som redan finns i telefonen. Så det är kanske en liten taskig känga mot Helly Hansen, men jag undrar lite hur de tänkte när de gjorde den här tjänsten. Det är alltid lätt att taska mot andra, men vi ska ju snart gå av här i alla fall. Ja. Nåväl, så små förmaningar. Data är verkligen en central del för att leverera en upplevelse. Data har i mångt och mycket gjort att tjänsten är upplevelsen. Unsubscribe stavas uninstall idag och det måste ni verkligen ha i åtanke för att... Förlorar ni den relationen så är uppförsbacken mycket längre. Tracka inte allt, men jättemycket. Bara ni vet vad ni frågar efter. Och om man gör det så kan vi bli kontextuella. Vi kan vara relevanta. Vi kan personliga. Vi kan bli lönsammare. Vi kan vara innovativa. För det finns massor med spännande idéer som ligger och lurar där ute. Bland all information. Och vi kan bli förutseende. Ja. Tack.